gud jag är ful idag också, fan. Yo, what's up? Gud, det här känns så konstigt. Jag får liksom typ så här flashback från 2018, 2017. Vad fan var det jag gjorde då? Whatever, hej på er. How are you doing? Do good night. Typ. Klockan är 10:30 just nu. Alltså jag är så taggad. Jag tänkte göra en nattvlogg. Kommer ni ihåg? Ni som har följt mig sen typ 2017, 2018, ni vet när jag alltid gjorde mina nattvloggar. Liksom nattvloggar var liksom min grej. Ja, det var det. Och jag, alltså samtidigt som jag mådde skit om de tiderna så saknar jag de tiderna. För att samtidigt så liksom, jag mådde typ... Ja, jag tycker jag mådde dåligt då, men jag visste inte hur åren framöver skulle se ut. Fan. Gud vad jag blev varm. Jävlar. Fast jag vågar inte öppna fönstret. I alla fall, idag så får ni hänga med mig på en nattvlogg igen. Innan när jag gjorde... Innan när jag gjorde nattvloggar så hade jag ett dygn där jag sov hela dagen och var vaken hela natten. Alltså då var det inga problem för mig att göra nattvloggar. För jag var ändå vaken, men nu så har jag faktiskt ett normalt dygn. Men jag brukar ju sova till typ 4 på morgonen, då brukar jag gå upp. Eller 5. Men idag så sover jag faktiskt till 9:30 på morgonen. Vilket är typ jättesent för mig, så tänker jag att ikväll kan jag ändå vara uppe... Ett tag hoppas jag får leva på typ Red Bull kväll alltså. Men vi ska ha så jävla mysigt ikväll, hoppas jag. Man vet aldrig hur mina nattvlogg slutar. Kul. Ja, gud ja, det är nytt år. Januari 2021, what the fuck. Jag kan fortfarande inte inse, det känns liksom att det tar typ en månad innan man inser att det faktiskt är 2021. Alltså nytt år. Whatever, jag fyller 18 detta år. Skitsamma. Kul, alla vet att det är nytt år. Och jag tänker för att komma igång med någonting, börja den här videon på något sätt, så tänker jag visa upp lite saker i samarbete med Melody.se som firar in det nya året med massa rea just nu. Och med min kod Johanna20 så får ni även 20% rabatt extra, alltså även på rean. Och det gäller fram till den 9/1/2021. Så det första är det jag har på mig som I love it. Som jag även tänker att det här ska jag typ leva i hela natten för att liksom få lite mysig feeling liksom. Så det är ett mjukis-set, byxor och hoodie. Sen så... Fan vad ful jag. Sen har jag även den här ringen som jag har letat efter typ hur länge som helst att ha en att ha på tummen. Och jag har nummer, eller storlek, nummer 6. Och den passar perfekt min tumme. För när jag var på Ullared så köpte jag massa sådana här, men de var för små för min tumme så... Men den där funkar, den passar perfekt. Alltså jag vill liksom bryta min stil med jeans typ. För jag har bara svarta tajta jeans på mig. Jag är så jävla trött på det. Samtidigt är det typ den jag är bekväm med. Men så jag har dessa. Jag ska sätta på mig nu. Så, see you later. Okej, för det första kan vi take a moment i den här tröjan. What the f***? Fan vad cool den var. Fett coolt. By the way så har jag XS/S. Mjukiset är det svarta, var ju storlek S. Tror jag. Och den här tröjan är XS. Och dessa jeans är i 34-36. Aj. Alltså är jag en enda som jag har liksom mina hål här uppe så håret fastnar alltid och så är jag så jävla borta. Bort det. Skitsamma, vart var jag? Byxor! Jag ser ju den som det ser ut som alltså. Ja, ni får ursäkta mitt stökiga rum här va? Håll käften. Oh, jävlar. Så, kolla, jag är fan smart alltså. Oh, jävlar. Så här är då byxorna. Oj, men för helvete. Utsvängda. Oj, men vad fan. Jag älskar för de sitter här. Min röv behöver inte ens snacka om. Jag försöker få tillbaka den, okej? Okay? Jag kämpar. Jag lovar. Oh, ja! Åh gud, jag hade glömt bort den här. Jag testar på mig här. Detta är det jag älskar med Madly. De har liksom verkligen min stil på kläder. Det finns typ ingen annan svensk sida som har exakt Madlys stil. Och det är det jag gillar med dem. Så här är nästa. Vad står det ens? Bleach. Ja, det gör det. Ni som följer mig på Instastory, ni vet att jag älskar tryck på ryggen. Ingen prislapp eller? Och den här, vad är den för storlek då? Den är XS tror jag. Här är nästa. Hoodie. Gud vad skön den var. Den var liksom inte så jättetjockt tyg. Så. Så. Jag tror faktiskt inte jag har någon grå hoodie. Jag har fan, jag har en ljusgrå kroppad. Annars har jag fan ingen grå hoodie. Den här är också i storlek XS. Medel har fett många hoodies, om ni missat det. Typ 500 olika, jag har typ skitmånga. Sen innan också för att jag älskar dem. I alla fall, nästa sak. Så jag var lite såhär, vad ska jag ta de här? Sen bara, jo, Johanna, våga. Våga bara. Ska du köra på stolen igen eller? Kan man öppna dem här? Ja, gud vad skönt. Här har vi dem. Oh, alltså jag vill verkligen bli så här cool så jag kan ta typ coola bilder på Instagram och ha så snygga kläder på sig som en riktig influencer. Jag kommer ju här med mina svarta tajta jeans liksom. Oh,
Vad sköna de var. Sen har vi lite mer spännande saker. Jag tror det står ett J på den här. J. Så, ett J. Det är så här, jag kan verkligen inte välja. Alltså, oh, jag älskar guld. Jag måste byta min septum till guld. För att jag gillar typ guld mycket mer än silver. Dock så hatar jag att ha guld på naglarna. Vilket stör mig för att jag vill ofta ha typ så här ljus. Har du sett mina naglar förresten? Ah, glitter. Jag tänkte så här, okej, nytt år. Ljusa naglar. Jag är liksom typ deprimerad, bara fan, allt är skit. Wow, unicorn. Jag brukar dock inte ha så här långa, så jag känner mig lite obekväm. Men det är faktiskt en väldigt bra anledning som jag ska berätta sen. Whatever, sista. Har vi, det är sån här, ni vet, man behöver inte ha ett hål, men man kan sätta dem ändå. Massa sånt. Okej, vad länge sedan man så här varm alltså. Nu kanske jag satte den på fel håll. Skitsamma, jag vill ha det så. Det var allting jag hade att visa från Mad Lady. Och allting finns länkat i beskrivningen. Vilken nyhet va? Och nu vill jag sätta på mig det svarta mjukisättet igen. Men jag är fett varm. Du vet, det är svettigt och byta om kläder hela tiden. Åh, jag saknar en dricka. Jag vill en dricka. Jag vill inte på mig den här då. Fast nu är jag så varm. Det var inte kul. Jag stökar ner. Nu är klockan 10:45. Wow. Jag tänkte vi ska ta och göra lite kaffe. Jag är jättetaggad. Oj. Det var inte min trosa som låg där. Just nu måste man vara lite tyst för att mamma sover ju för helvete. Jag glömde bort det. Är det någon jävla tatueringsgrejer? Vad fan gör den där? Stäng dörren. Alltså, jag la den här jävla pälssaken här. Jag vet inte, jag bara la den, jag har ingen som lägger den. Varje gång så tror jag att det är min katt som ligger där. Mamma kom in också och bara, vad fan, är det du skett som ligger där lite? Jag bara, det tror jag också. Vad ska jag ha för kaffe då? Här har jag mina kaffelådor. Oj, lite dricka också. Den här. Vad fan har jag gjort nu? Så! Var den? Var inte den? Var den? Så. Jag är väldigt dålig på att slänga de här. Alltså det här är livet. Det är lycka alltså. Det är skitmånga som frågar var de här kaffemuggarna är ifrån. Vem fan bryr sig? Det är väl bara typ att köpa på Dollarstore eller någonting. Jag har faktiskt ingen aning, det är mamma som har köpt dem. Ja, jag är fett dålig som... Eller är pappersmuggar dåligt för natur? Det är plast. Jag är inte plastskedar och sånt i alla fall liksom. Jag tror inte att det är lika dåligt med pappersmuggar va? Det är plast som är det farliga för naturen. Save the turtles, you know. Alltså vad brukar jag ens göra med mina nattvloggar? Jag la liksom ut på Instagram och frågade bara, vad fan ska jag hitta på i natt liksom? För jag har ingen aning om fan vad jag brukar göra. Jag satt och kollade på mina gamla nattvloggar innan i typ en timme. För att jag bara, vad fan brukar jag göra? Och jag gör typ ingenting, jag bara går runt där och bara, aha, ja, nu ska jag göra det, nu ska jag göra det. Vad varmt, fuck. Jag ska gå ut och ta frisk luft. Nej, jag vet. Ska vi tända lite ljus? Fråga inte varför det ligger en sax där, jag vet faktiskt inte. Alltså det är faktiskt någonting jag brukar göra. Det är inte någonting jag bara typ filmar i mina vloggar. Jag tänder lite ljus, utan jag brukar faktiskt tända ljus. Typ varje morgon när jag vaknar så tänder jag ljus, ger kaffe, spelar hejdi. Gud, alltså ibland får jag så här helt overklighetskänslor. Jag gör den enda, alltså det... What the fuck? Det var så stelt, jag hade en kund en gång. Jag har någon så här, min hjärna är lite konstig, så ibland får jag verkligen så att allt känns helt overkligt. Jag vet inte ens vad som är verklighet och vad som inte är verklighet. Finns det någon där som känner igen sig för att det är jätte... Typ, läskigt när det kommer i fel situationer. Whatever, jag hade en kund en gång och sen började jag snacka, alltså jag fick verkligen så här helt overklighetskänsla, att jag bara satt där och bara, vänta gud, det är verkligen verkligen, gud, tänk om det händer. Och hon satt ju där och bara jag bara nej, jag har typ några psykiska problem, jag inte ens vill veta vad de är för något. Nu ska jag gå ut, inte röka för att sånt är dåligt, utan jag ska gå ut och ta frisk luft. Blink, blink.
så sjukt att vi flyttar om en månad. Det är liksom när det var december så tänkte jag att men gud, det är liksom typ 3 månader kvar. Och sen nu i januari, jag inser att vi flyttar om exakt en månad typ. Här sitter vi 23.00 och tar lite frisk luft tillsammans. Och dricker lite kaffe. Min kaffemaskin är på riktigt det bästa köp. Men gud, jag inser nu att jag sitter och snackar med mig. Tänk om typ grannens. Ser det här? Eller typ övervakningskamerorna. Kolla tillbaka, här sitter hon som en jävla idiot och snackar med sig själv. Så jag verkligen sa att det känns skitkonstigt. Nu känner jag mig lite bränd för mig själv. Så. What the fuck? Okej. Okay. Ja, vad ska vi göra nu då? Hej. Va? Gud, det är, typ, alltså, det är verkligen mysigt att ha med det. För typ, alltså, även om det är bara en kamera just nu så typ... Alltså det är verkligen typ alla DMs jag får. Jag tänker vilka söta personer det är. Sen tänker jag att jag typ sitter och snackar med er. Bara, jag sitter och snackar med er, men... Det är så sjukt, jag känner mig så liksom inte ensam. Bara för att jag filmar. Fast jag är helt ensam. Kan vi take a moment till söt min mamma är? Alltså, jag har ju egentligen min kvällsmedicin. Jag tar vid typ 8-9. Och jag liksom snackar med henne för att... Ja, jag mår inte så jättebra, bla bla, allt sånt. Så att jag har liksom verkligen... Det är typ viktigt för mig egentligen att ha ett normalt dygn. Att ta min medicin i tid, ha mina rutiner. Därför var jag liksom tvungen att snacka med mamma. Bara, mamma, är okej om jag liksom är vaken en liten längre stund i natt? För att jag ska filma en nattvlogg. Hon bara, ja, absolut, bla bla bla. Så lägger hon fram liksom en sån här, vad fan är det, olansapin eller någon sån här skit. Jag lägger fram en sån, ifall du får någon sån här ångest ikväll, så lägger jag fram en sån, nu bara ta den. Hon är så rädd. Jag förstår, för att hälften av nätterna när jag är uppe så blir det ju typ kaos. Jag lovar mamma. Jag mår bra nu. Det är typ så att jag vet ärligt inte egentligen hur jag mår. Jag mår faktiskt inte så jävla bra. Men jag försöker intala mig själv att jag mår bra. Hur mår du? Ja, men jag mår bra. För att inser jag, alltså intalar jag mig själv att jag mår bra, så kanske jag kommer må bättre. Än att liksom acceptera att jag mår dåligt. Nu liksom, jag vägrar acceptera att jag mår dåligt. Det finns inte, alltså kom ångesten. Jag bara, fuck you, du är inte välkommen. Det är nytt år, yay. Tänk positivt, det här är mitt år. 2018 åkte in på sist, 2019 åkte in på sist, 2020 åkte in på sist. Undrar vilken månad jag åkte in på sist det här året. Juni kanske, på se. Vad är det då? Första gången var det alkohol, andra gången var det rymning, tredje gången var det droger. Ja, oh. Nej. Inget sist för mig, hörni. Aldrig igen. I'm done. Aldrig. Nej. Kul. Alltså, jag har ju nyss, någon månad sedan börjat med Fluoxetin, jag vet inte vad det heter, antidepressiv. Har ni någon där ute som också tar den, att ni får typ, ibland, jag kan få liksom 2 minuter att det känns som att jag har tagit typ droger för att jag får någon sån jävla lycka, va? Oh my god, jag älskar allting, allt, jag vill skriva till alla bara, jag älskar dig, älskar dig, älskar dig. Så 5 minuter senare, jag orkar inte mer, jag vill dö alltid åt helvete. Alltså det är verkligen, jag vet inte, det har typ alltid varit så, men jag vet inte om det är en ny medicin, för det är verkligen extremt. Jag kan sitta liksom, typ jag sitter ute och röker, så bara, jag röker inte. Bara, oh my god, jag är så taggad på allting, yay! Och sen bara, nej vänta, varför är jag taggad? Jag har ingenting att vara taggad över. Det var så jobbigt, samtidigt som det är typ jätteskönt, för att när jag väl har ångest vet jag att den där lyckan kommer komma någon gång igen, för att den kommer några gånger per dag. Och det är liksom grym lycka. Det är liksom att, oh alltså jag älskar allt, alla, jag vill göra allt för allt, alla, jag vill göra allt, jag älskar allting. Till att, fast egentligen, det är ingenting, alltså ingenting ändrar, jag vet inte, det är mitt huvud, alltså det är så. Ja, det är faktiskt väldigt jobbigt. Det är därför jag känner att, det känns som att jag kommer aldrig kunna må bra, för att jag kan inte sätta ord på vad det är som är fel. För att, jag kan vara som, nu fick jag ångest, vad var det som hände? Det var faktiskt ingenting som hände, det var mitt huvud som hände. Jag la ut på min Instagram och frågade vad jag skulle göra den här videon och snacka om och sånt. Och det är väldigt många som vill snacka om ätstörningar och sånt. Och jag har varit väldigt rädd för att snacka om sånt, för att jag är så rädd för att säga fel saker. Alltså säger jag någonting så kanske folk tar efter mig och tänker att aha, hon gjorde så, då kan jag också göra så. Alltså jag vill inte vara en förebild på det sättet. Att få andra att gå i samma väg som jag gick. Men det är därför också, alltså väljer jag inte att bli frisk för min skull, så kan jag lika gärna göra det för typ andras skull. Att liksom lyckas jag hjälpa någon annan där ute att bli frisk från ätstörningar. Genom att själv visa att jag kan bli frisk, så är det värt att själv bli frisk. Om jag kan få hjälpa någon annan. Fattar ni vad jag menar? Hoppas det. Whatever. Nu är det nytt år. Jag är såhär, jag ska inte ha... Jag bestämde mig igår. Eller... Nu är det 2 januari, så jag bestämde mig förra året bestämde jag mig. Att jag inte ska ha några nyårsmål, för att... Just tänker jag att nyår, okej, det här året ska jag må bra, ingen ångest. Får jag sån jävla ångest i början, så kommer jag bara bli besviken på mig själv.
att aha, det gick inte det håret heller. Eller att jag ska tänka att drogfri, det har jag alltid som mål. Att vara drogfri. Och visst, det är bra nyårsmål, men samtidigt så skulle jag inte klara det. Så skulle jag bli ännu mer besviken på mig själv än jag skulle bli annars. Så jag har faktiskt inga nyårsmål alls. Jag tänkte så här, ska jag börja typ alltså äta nyttigt? Sen bara nej, helvete Johanna. Det kommer bara trigga igång dig själv. Och så ska vi inte göra. Jag äter vad fan jag vill. Man lever liksom bara en gång. Ska jag då kasta bort det? Alltså mat är typ det bästa vi har här i livet. Ska jag då kasta bort det där bästa? För att, ja, whatever. Man får göra det som man vill. Men jag tänker leva mitt liv i alla fall och äta vad fan jag vill. Gud, vad fan snackar jag om nu? Mat, nej. Gud, vad fan är det för jävla hjärna jag har? Jag hatar min hjärna. Jag tror jag f***ar sönder det med amfetamin alltså. Nej, jag tror jag har några psykiska jävla problem alltså. Fan. Kommer aldrig bli bra! Vänta fortfarande. Helvete. Men alltså, vad var det jag snackar om? Är jag helt... Jag vet inte, pausen när vi är inte så... Kolla vad fan jag snackar om. Jo, nytt år. Inga nyårsmål. Nej, för då kommer jag bara bli besviken. Ja, det tänkte jag också. Att ta bort gamla bilder. Jag satt och gjorde det lite innan för att jag var inne på Instagram. Skulle bara lägga upp en story, sen såg jag mina gamla bilder. Eller gamla för någon månad sedan. Varav det... Jag fick typ hjärtklappning. Jag bara, fan. När jag såg att jag var smalare där. Och då fick jag bara panik. Och då tänkte jag att bort. Allt sånt bort. Triggade igång mig bort. Samtidigt som en liten del av mig vill ha kvar det. För att jag vill trigga igång mig själv. För att jag vill fortsätta med det jag höll på med. Men så vet jag också en bra del av mig. Att jag inte ska hålla på med sånt. Vilket jag snabbt som fan. Jag kände att nu jävlar ska jag bli frisk. Tog jag bort de mest extrema bilderna får man säga. Men så jag tänkte faktiskt göra. Jag tänkte typ ta bort hela min kamerarulle. Alltså allt. Bara för att lämna allting bakom mig. För att det är sjukt. Och jag inte vill ha kvar det i mitt liv. Ja. Aldrig kolla tillbaka till att. Åh gud vad smal jag var. Har du inga bilder på det? Vet du inte, okej? Bort med det. Det måste jag också säga tack för att. Det är min senaste vlogg så fick jag så jävla fina DMs. Det var liksom just därför jag också snackade med min kontaktfamilj om liksom vad är positivt med att gå upp i vikt, vad är positivt med att allt sånt. Och då skrev jag liksom upp, såg till mig på min bakgrund, var en bra förebild. Och det är därför jag blev så glad när jag fick så många DMs. Folk som, och Johanna din senaste video fick mig verkligen börja äta, bla bla. Jag bara såhär, jag bara, hjärtat, tack. Det bara gjorde mig så jävla glad. Om jag fick just den personen att äta den dagen. Ja, för jag vet hur svårt det kan vara liksom. Jo, det är också därför jag har så jävla långa naglar. Eller jävligt långa är det kanske inte. Men för mig är de långa, jag brukar inte ha så långa. Jag brukar göra ännu längre på kunder. Jag fattar inte hur de överlever. Men det är just för att jag har en tendens, ganska vanlig kanske, att vilja göra så här runt min arm. Därför har jag gjort naglar, vilket gör att det är mycket svårare att göra så. Ja, för då kan man inte mäta. Whatever, tips helt enkelt. Gör skitlånga naglar. Då limmar fast dem så hårt som fan så du inte kan... Tips. Det är också ett tips. Det gjorde jag väldigt mycket innan. Speciellt på... Jag hade en kompis som självskadade en del. Och då hade jag själv kommit på att när jag har naglar så... kan jag ens nämna sånt här? Jag måste tänka nu, Johanna. Kan man göra det? Förlåt om jag inte är opassande. Så kan man... Det är väldigt mycket svårare att hålla ett rakblad. Om man har jävligt långa naglar. Så det brukar jag göra, naglar på mig själv. För att inte kunna, och även på en kompis. Jag hade, hon tänkte inte på det, men jag tänkte på det när jag gjorde naglar på henne. Jag bara, helvete, nu kommer inte kunna skära sig. Tips! Har ni någon vänner ut som självskadare, ta med dig och fixera naglar så... Såklart det går ändå, men det är betydligt svårare. Whatever, vad ska vi göra nu? Jag är lite hungrig. Wow! Ska vi kanske ta och plocka undan lite i mitt rum? Fan vad jobbigt. Mm. Hur ska vi göra? Vi är så duktiga. Få saker gjort här nu. Ja.
ni som har följt mig ett tag vet att innan så hade jag alltid liksom kaos runt omkring mig. Men det är någonting jag börjat med nu på senaste tiden, att verkligen alltså plocka undan. Jag älskar att plocka undan. Det är samma sak med att lägga pussel. Det är kaos i huvudet. Du kan inte riktigt fixa det som är i huvudet, så att du kan fixa det som är runt omkring dig. Sätter du en pusselbit på rätt plats så känns det som att du sätter en pusselbit på rätt plats i ditt huvud. Det är som att plocka undan också, att jag kan inte fixa det i huvudet, men jag kan fixa det runt omkring mig, vilket gör att det lugnar mig lite i huvudet. Tips! Yay! Alltså jag är så taggad. Det här året jag fyller 18. Och fy fan, jag ska ta körkort och jag ska fucking tagga ner till Ullared. Men den här jävla kompis var roadtrip. Fy fan, helvete vad kul. Jag måste bara ta körkort först. Men, det löser sig. Ja, vad ska vi göra nu då? Oj, hej. Ja just det, vi tänder ljus för fan. Gud, alltså fan att jag inte har typ några, jag vet inte, snacks. Jag tänkte bara innan bara, fan jag kommer inte ha någonting att göra i den här vloggen. Kan du faktiskt då snacksa eller någonting? Så bara, nej. Det var så kul, jag satt innan och kollade på mina gamla nattvloggar. By the way, jag började kolla på Riverdale. Jag är typ fett sen att kolla på det. Alla andra började kolla på det för typ 100 år sedan. Men jag åkte in på sist och allting, så jag hade inte. Jo, jag kollade på min gamla nattvlogg. Nu kan jag liksom sänga uppe på loftet. Tanken på att städa har aldrig slagit mig. Jag måste kissa. Klockan är 3:10 och jag kom på att jag hade en chili cheese i kylen från Max, så att jag ska äta den nu för att jag blir avsugen på det. Whatever, så var jag riktigt jävla full i den här videon. Ja. Jag mådde inte så bra. Vilket man inte ser, för att jag var jävligt packad, för att jag ville kunna filma en video, för att jag tycker om YouTube, men jag mådde så skit så att jag kunde inte. Så drack jag, alltså fattar ni inte, jag satt där i min ensamhet, 14 år, satt jag och slukade en halv vodkaflaska i min ensamhet. Det är typ så, jag har verkligen en sån här grej att jag måste typ missbruka någonting. Antingen missbruka alkohol, missbruka självskadebeteende, missbruka droger, missbrukar maten, svälta mig själv. Men det är typ så, har jag ingenting att leva för så har jag mitt missbruk typ. Som med maten, typ att jag har ingenting att leva för, det enda jag lever för är att gå ner i vikt. Det var det enda jag hade i mitt liv typ. Det är därför jag fortfarande kämpar med att försöka hitta något annat. Det är därför jag gör så jävla mycket YouTube just nu. För jag tänker att kan jag bara fokusera på YouTube, kan jag bara liksom ha YouTube att leva för. Jag funderar på om jag ska gå upp och äta någonting. Man får inte glömma att äta för fan. Och så måste jag spela lite Hayday också. Så det är på riktigt en fråga jag får mest just nu. Vad heter du på Hayday? Och jag la ut det jättelänge, precis när jag började spela på Snapchat. Men sen tog jag bort det för att det blev väldigt många vänförfrågningar. Och därför så tänker jag inte säga det nu, vad jag heter, för att jag är redan fullt med vänner. Annars hade jag sagt det. Det kom lite ångest. Men sånt händer. Vad ska vi göra åt det? Jag vet inte. Fan. Kul. När jag har ångest så blir jag typ tyst. Alltså jag är inte den som typ bryter ihop och jag vet inte vad, utan jag blir bara typ så här. Jag liksom bara typ stelnar till. Wow, men så Johanna, bryt det. För i helvete, tänk positivt. Vad ska vi göra för att tänka mer positivt? Måste hitta på någonting. Ska vi gå och äta någonting? Kanske därför får du ångest. Kanske inte ätit på ett tag. Därför man dippar lite kanske. Shh, mamma sover. Alltså vi har bott här i 3 år. Och jag hade ingen aning om att vi hade en randig vägg förrän typ förra veckan. Vi har en randig vägg. Alltså, jag vill göra en smoothie. Men snacka om att jag kommer väcka mamma. Fan. Det hade varit gott alltså. Jag har en idé. Ja. Nej, vänta. Så jag gör min egna nu.
nu. Det är min smarta idé alltså. Jag tänkte då ta och mixa min smoothie. Här nere. Med en sån. Så Titi, du är jobbig. Men... av allt så väljer jag att mixa mitt i natten. Jag kunde inte liksom typ just mitt i natten välja något annat att äta. Nej, nej, jag vill ha det. Du ser som glass. Mm, my god. Mm, det här gör mig glad. Aj, vad knivar den. Här har vi den. Den ser inte så god ut, men den är faktiskt skitgod. Den är väldigt tjock. Det är det som är så jävla gott, för det smakar typ glass. Nu tänkte jag ta och kolla på lite Riverdale på Netflix. Alltså, det är verkligen något speciellt med att vara uppe på natten. Det är verkligen typ så mycket mysigare. Man får en helt annan feeling. You know me? Fan, jag kanske ska börja vara uppe på natten igen. Fan, det är ganska mysigt alltså. Det är också det att... alla liksom sover. Allt liksom, hela världen är typ off. Vilket gör att man har typ ingen press på sig att göra någonting. Är man uppe på dagen så är det så här, okej, men idag är det en ny dag. Och vad ska jag göra idag? Men på natten... man ska ändå bara sova, så att det är som att man får så mycket mer tid av att göra exakt ingenting. Det är faktiskt så typ, alltså jag har verkligen letat efter en serie jag kan fastna vid. Men nu har jag hittat en, så jag är skitglad. För att jag är typ den enda, men jag har typ en serie, det är som, gud, nu får jag så här känslor att jag sitter här mitt i natten på mitt rum själv och snackar med mig själv. Whatever, jag ska säga att när jag har en serie som jag typ fäster mig vid, så är det som att jag känner mig trygg att ha den, för att det är typ en trygghet att jag kan inte göra, jag mår dåligt, kolla på serien, för att jag typ känner mig trygg med personerna som är i serien. De typ gör mig glad. Alltså, nu går. Alltså, det här är så gott. Nu är klockan 00:56. Oj, det är min nagel. Jag tänkte, för att hålla upp energin, så tänkte jag kolla vad vi har i min lilla minikyl. Åh, jävlar. Det är typ så, den här då. Jag har smakat den ett antal gånger och varje gång jag smakar den så tycker jag typ inte om den. Men sen när jag väl går och handlar och ser den här så blir jag typ sugen på den. Men sen när jag väl dricker den så är den inte god. Men jag blir sugen på den ändå. Jag blev lite sugen på att... alltså bara för att få tillbaka gamla feelings. Och så tänkte jag göra en sak. Wow, kul. Hej. Innan i mina videos, alltså alla videos, hade jag alltid på mig det här. Jag hade det hela tiden. Men jag har inte haft det på fett länge, så jag blev bara typ så här fett taggad på att testa på det igen. By the way, jag laddade upp en sminkrutin idag. Den här videon kommer komma upp först. Sminkrutinen kommer komma upp på typ onsdag, tror jag, torsdag. Fy fan, säger jag bara. Jag visste inte att jag var så ful. Men gud, oh my god, jag sitter ut som... nu kommer den här konstiga känslan att jag sitter här själv mitt i natten och filmar. Johanna! Så, tänk inte på sånt. Åh, vänta. Det är ändå sjukt att jag har kvar mitt outro. Som jag haft sedan 2017, tror jag. Men det, jag tänker alltid att okej, jag måste byta outro. Vad fan, jag är 13 år, tror jag, var på den där bilden. Men jag orkar aldrig ta tag i att göra nytt outro. Plus att det är så många som bara, jag älskar ditt outro, vad heter låten? By the way, låten, det är How to Save a Life. Skitbra, fast jag har nog så här remix. Skitbra, lyssna på den skitmycket när jag var fett deprimerad när jag var typ 14. Whatever, på den bilden. Här har vi den, min f***keps. Jag tror det är att inte jag hade kvar den. Det hade jag också i mina videos hela tiden innan. Hade jag ju typ, ja, men det här läppstiftet, sån här keps på mig. Men gud. Oh my god, jag får typ så här flashback när jag ser mig själv. Men gud. Jag blir typ rädd alltså. Alltså nu kom den här 2 minuter av lyckan. Sen kommer då. Sen dippar det igen. Nu börjar alltså, nu blir jag... ja. Vad snackar jag om? Jo, den här 2 minuter av lyckan, den blev liksom fett taggad på att hänga med er hela natten. Jo, jag kan kolla lite på Instagram, för då har jag typ ingenting att göra. Så jag kollar lite på Instagram vad ni har skrivit. Ha live på Insta. Det tänkte jag faktiskt ha. En gå live lite. Men bara går jag live så typ tar liven upp all min energi, så har jag ingen energi kvar till den här vloggen.
Farm tour på Heidi vore svinkul. Hur fan vill ni se min bondgård? Jag är faktiskt snart i level 71. Wow. Oj, nej men gud, jag glömde bort honom. Han väntade på mig. Här är min bondgård. Hur ska man så? Så. Vart är Tom? Där kommer han! Hej! Han hämtade chokladtårtor åt mig. Hej det, sa jag det i min förra video. Men det gör ju sådär att jag måste bara ha något lite fritt att se fram emot. För annars har jag svårt att ta mig igenom en dag typ. Och hej det är perfekt för mig för att då har jag hela tiden någonting som händer under dagen. Att om en timme så är min chokladtårta klar. Liksom bara, ah, det är bara 40 minuter kvar. Och alltså det är alltid liksom någonting som blir klart typ i mina maskiner. Eller nu kommer båten, eller nu kommer tåget. Bara sådana små saker som man har ju typ till fram emot. Just saying, hej det är skitkul. Men jag kan inte se ut så, varför säger ni ingenting? Hur hittar du motivation att fortsätta? Ja. Det är som att jag tänker hela tiden att jag orkar lite till. Jag orkar en vecka till. För att jag tror det ska bli bättre. Och sen blir det bättre. Och sen så går det ner igen. Och varje gång det går ner så tar jag mig ändå upp igen. Men jag fattar inte varför jag typ egentligen tar mig upp igen. För att jag orkar ändå bara ner igen. Det är därför jag tänkte på det innan faktiskt. Jag vet faktiskt inte hur länge till jag orkar. Jag måste orka. Det finns inga andra alternativ. Jag måste orka. Det är också därför jag bokar in typ ett samarbete typ om nästa vecka. Vilket gör att okay, Anna, du måste bita upp, du måste skärpa till. Du måste orka en vecka till för att du ska upp med det samarbetet den där veckan. Jag vet inte vad jag försöker säga. Men ibland orkar faktiskt inte jag heller. Jag försöker vara positiv. Ni ser inte så mycket av mitt liv. Mina dåliga stunder om man säger så. När jag var så här nära nu senaste gången på att åka in på SIS. Eller BUP eller whatever. Få eller igen. Så var jag verkligen så. Det finns ingen annan utväg än att klara det här. Antingen klarar jag det själv eller så blir jag tvångsvårdad. Och blir inlåst. Och vem vet, den här gången kanske jag inte får komma hem igen. Liksom tredje gången, nej. Och jag mår inte bättre på SIS. Det finns bara en väg att gå, det är att orka. Det är också, jag blir så glad för att jag får så många DMs av er som säger att åh Johanna, typ så här från de som är 10 år äldre än mig. Åh Johanna, jag bara ser inte, du var exakt som mig. Bla bla bla, men du ska veta att det blir bättre. Och det är liksom det som typ håller kvar mig för att jag verkligen hoppas bara på att det kommer bli bättre. Vet ni vad jag vill testa? Jag tänkte göra en sån video när jag testade typ så här olika stilar. Men jag blir typ jätteexalterad nu för att testa någon så här skitcool eller så här emo-stil typ. För det har jag ju typ redan. Nu försvann de här 2 minuterna av lycka. Nu kommer lite ångest igen. Fuck you ångesten, du är inte välkommen. Bort! Bort! Fräscht. Jag tänkte faktiskt gå live på Instagram nu. Alltså jag blir så nervös varje gång jag ska gå live typ. Det är också det läskiga, alltid när jag har live så får jag typ så här overkliga känslor. De här känslorna som kommer i fel situationer, ni vet. Hello! Hej! Oj, gud, det kom in folk. Oj, jävlar, fan. Nu blev jag rädd. Hej, hej. Oh, jävlar. Nu har jag precis avslutat min live på Instagram. Och jag känner att jag vill byta tröja för att den här känns väldigt tråkig. Men man kan ju försöka hitta på någonting i alla fall. Coca-Cola. Det här är lite tema att visa, men det här är liksom riktigt det enda BH:na jag kan ha. Det är liksom jag var topp. Because my boobs doesn't exist. Folk som klagar på att man har för stora bröst. Visst, jag kan förstå att det kanske är jobbigt, men testa gå en dag i mina skor. Alltså, vet ni hur många tröjor jag ser som jag vill ha? Jag önskar bara att jag var bekvämare i min kropp. Och jag måste gå och kissa. Varannan minut kommer att allting känns så jävla overkligt. På min live så var det många som sa att de också hade så. Det kan ju vara en biverkning av min medicin. Fan vad tiden flyger iväg. Nu är klockan 1:45. Varför ska jag alltid säga hej till mig själv? Jag måste ta bort det här läppstiftet. Jag kan ju fan ta på kolla alltså. Coca-Cola! Fan har jag lagt mig jackan. Men just det. Tände ju massa ljus också. Hur ska man blåsa ut dem nu? Förlåt mamma. Andas in frisk luft liksom. Feeling more like myself again. Men gud. Jag kan säga, det här är inte min första idag, ikväll. Hända sånt, sluta dricka. Gud vad jag känner att jag skakar. Jag tänkte kanske gå upp och äta någonting för att det kanske inte varit jättebra om så här mycket energidricka och kaffe. Oops. Ska vi dra upp och göra lite noodles eller toast? Fan, jag kan inte välja. Nudlar eller toast, vad ska man ha? Jag får lite ont i hjärtat också. Kul. Bra där, Johanna.
suga upp allt någonting för att min kropp mår faktiskt inte bra alls. Jag måste kissa först. Tvungen att sätta ner för att jag skakar som in i helvete. Och jag tror faktiskt det här är energidrickorna. Jag mår inte alls bra fysiskt. Eller psykiskt. Därför måste jag bara ta mig igenom detta nu. Äta lite. Jag ska då dricka ett glas vatten också. Så löser vi det här. Så jag ska kolla på lite Riverdale. Jag känner mig trygg med min serie. Och fy fan länge sedan jag har toast alltså. Hello. Jag har slutat skaka. Så mycket i alla fall. Det var nog maten. Fast jag har jävligt ont i mitt huvud. Alltså jag känner mig lite konstig i huvudet, typ allt känns faktiskt lite overkligt. Jag skulle gissa att det är att ja, jag brukar sova vid den här tiden och jag är inte van vid att vara vaken så här länge. Så jag tror att jag är väldigt övertrött som jag har proppat med koffein. Som kanske inte var jättebra. Vad är klockan? Åh, hej dig! Fan, jag har inte spelat hej dig. Men gud, Tom, han kanske är redo för nytt ärende nu ju. Så jag älskar hej dig. Klockan är i alla fall 03. Eller vad jävlar, fan tid. Varför går typ tiden, oj, varför går typ tiden mycket snabbare på natten? Visst gör den det? Skitsamma, nu är jag typ väldigt trött. Förlåt om det inte blev en hel jävla nattvlogg, men jag måste faktiskt tänka lite på min hälsa. Jag tänkte i alla fall gå och ta bort mitt smink. Nej, först så ska jag ta min medicin, just det. Nej Johanna, inget mer koffein. Käften, du får gå och hämta vatten. Det är så konstigt för att nu är jag liksom typ övertrött så att jag känner mig typ inte ens trött. Men samtidigt så vet jag att jag borde vara jävligt trött just nu. Jag tänker i alla fall avsluta den här vloggen nu för att jag är faktiskt... Vad är mitt problem? Jag tänker i alla fall avsluta den här videon nu för att... Vad har jag sagt? Alltså jag är ju typ för trött just nu. Vi ses i en annan video. Tumma upp ifall ni vill ha fler nattvloggar så ska jag absolut göra det. Och plåga mig själv som jag gör just nu. Och som sagt, glöm inte med Lydia att de firar in nyåret med massa rea just nu. Och min kod Johanna20 så får ni även 20% extra rabatt. Även på rean. Så gäller till 9:e. Whatever ni får, sätta bra så hörs vi i nästa video. Okej, puss och kram. Hejdå.